fast med två apor i mitten. Nu är det viktigt att ni inte bara passningarna är snygga och fina, att ni tar upp händerna för att ta emot bollen, upp med händerna fram med dem, utan att ni rör er också. Hela tiden söker lediga ytor, jobba runt och gör det svårt för aporna, okej? Okay? Samma sak igen, kör! Håll! Lämpliga passningar, kom igen, kör! Rör er! Håll! Mauri, stå inte still! Inte stå still! Rör på fötterna hela tiden! Dennis också, kom igen! Plocka upp bollen igen! Kör, rör er! Kasper, kom igen! Rör på fötterna, Dennis! Loki också, hela tiden, rör fötterna! Såja! Kalla på bollen, Upp med händerna för att ta emot den! Fram med händerna så ni är beredda att ta emot bollen! Rör er, gör er spelbara.